händer det att du inte känner dig helt nöjd med din hy. Tänk om du hade supermodellernas knep för att få den där perfekta hyn. Nu lanseras produkten vi alla väntat på. True Cover Redefined. Skönhetsgenombrottet som överlägset slår alla sorters concealer, foundation, täckstift och puder som du hittills har provat. Med True Cover får du den där perfekta hyn du alltid drömt om. Slät, jämn och med en naturlig lyster. Se bara hur True Cover tacklar riktigt svåra hudproblem. Akne, ärr i ansiktet, eksem, psoriasis och rosacea, mörka ringar under ögonen och till och med tatueringar. True Cover Redefined är lätt och skön att ha på huden. Dess speciella sammansättning gör att den effektivt täcker såväl små som stora problemområden utan att kännas som en mask. Istället hålls huden mjuk, smidig och fräsch hela dagen. Eftersom True Cover Redefined anpassar sig efter din hudton uppstår det inga färgskillnader och kanter. Resultatet blir fullkomligt naturligt och det är omöjligt att säga vad som är din egen hudton och vad som är True Cover Redefined. Med True Cover Redefined kommer du att känna dig vackrare än någonsin och du kan vara trygg med att den håller hela dagen. Hemligheten bakom True Cover är dess beståndsdelar Satin Spheres som effektivt suddar ut ojämnheter och små rynkor. Dess ljusreflekterande pigment ger hyn en fräsch och ungdomlig lyster som lyfter fram din naturliga skönhet. True Cover Redefined har många användningsområden. Förutom ett perfekt jämnt resultat i ansiktet kan du använda True Cover på andra delar av kroppen. Använd True Cover på händerna och se yngre ut som genom ett trollslag. Dölj bristningar och födelsemärken och gå till stranden i din snyggaste bikini. Och visst kan du bada. True Cover är vattenfast och kommer varken att kladda eller färga av sig på dina kläder. Förutom ett perfekt jämnt resultat i ansiktet kan du använda True Cover på andra delar av kroppen. Oavsett om du bara vill dölja små skönhetsfläckar eller större problemområden så finns True Cover där för dig. Din hud förtjänar bara det bästa. Därför är True Cover Redefined både dermatologiskt testad och berikad med naturliga mjukgörande örter. Och för att den ska hålla sig fräsch är den förpackad i en praktisk lufttät pumpflaska. Nu är det din tur att äntligen få den där perfekta hyn du alltid drömt om.